Jo, men nu har vi lite frågestund här och vi gör väl kanske enklare så. Det har kommit in ett par frågor via e-post och för er som inte vet om det så kan man fortfarande skicka in mail till oss här i den här panelen. Och då gör man det på adressen redaktion@genesis.nu. Och är man här i lokalen då kan man bara låna micken och så kan man ställa frågan direkt. Och då behöver jag kanske någon som kan skicka runt den här micken. Eller någon med något sånt här hängband på sig som skulle kunna tänka sig att sköta det. Teodor. Utmärkt. Jag har mejlen framför mig här. Yes. Så att det är lugnt. Välkomna till frågestund. Så vi kan börja här inne i lokalen. Med någon, om det finns någon fråga som har poppat upp under de här dagarna så är ni välkomna att ställa det. Och så kan vi skicka vi runt micken här så får den som vill svara och kanske någon annan komplettera. Så. Men med mod är nog att börja. Okej då gör vi så. Samuel föreslog att vi börjar med de som har kommit in och då har vi en fråga som lyder så här. Är det så att en mutation handlar om att DNA-kod antingen råkar dubbelkopieras, hamna på fel ställe eller falla bort? I så fall, om alla frågetecken biologer vet frågetecken detta, vad har då evolutionister för argument eller förklaring för att ändå hålla fast vid evolutionsteorin? Alltså andemeningen i frågan är ju det liksom om mutation handlar om att det blir mer av samma eller saker som faller bort eller sådär. Vad finns det då för poäng med att tro att mutationer skapar nya fantastiska varelser. Jag kan väl börja med att säga det att det är den främsta orsaken att man vidhåller det här med mutationernas roll inom stora delar av bland evolutionsbiologer i alla fall. Det är det att det finns faktiskt inget annat alternativ. Därför att den enda mekanismen som kan skapa nyheter från grunden så är det då mutationer helt enkelt. Så att hade det funnits ett annat alternativ så hade man nog säkert valt det då. Så att nu finns det en del nyare teorier där man inser att mutationer inte är en så lysande idé. Så man formulerar nya teorier. Vi har ett helt nummer i magasinet Genesis. Där vi går igenom, jag tror vi går igenom 10 stycken av de här olika hjälpteorierna då, som förekommer då. Det är inom en rörelse som kallas den tredje vägens evolutionsbiologi, the third way of evolution. Och där går man igenom ett antal tänkbara varianter på det här. Men det visar sig efter en analys att egentligen så är det ingen av de här modellerna som har något grundläggande mer annorlunda koncept än det klassiska. Det vill säga det är fortfarande så att man är beroende av mutationer och naturligt urval i varierande grad. Så att mutationer är, trots att det handlar om felkopieringar, trots all den erfarenhet vi har av hur slumpen verkar i informationssystem, så är det ändå mutationer som är den grundläggande mekanismen för evolution som har skapat all information i alla levande varelser genom alla tider. Det ingår i evolutionskonceptet. Det var mitt svar på den. Jag vet inte. Det var så länge, så långt svar så att det kan hända att ingen orkar så fortsätta på det. Men det var den frågan. En annan fråga här som ni får gärna hjälpa till om, det är det här. När kom evolutionsteorin med i svenska läroplanen? Jag är skolmänniska, jag kan inte svara på det. Jag antar att det kan vara svårt. Man kan nog säga att när mina föräldrar gick i skolan så var det säkerligen också med, skulle jag tro. Min mamma fyllde 100 för ett
tag sedan. Så att det har funnits med länge skulle jag säga i svensk läroplan. Men jag kan inte svaret. Sen står det så här, det som omnämns om istiden i Sverige, har den funnits och i så fall när var det? Omtalas väl som 10 000 år sedan enligt läroplanen eller enligt klassisk. Är det någon som vill svara på det? Du var inne lite grann idag på, är du istidskunnig? Jag är inte väldigt istidskunnig, men det är ju sant som det tror jag antyder där att det är vanligt inför den kreationistiska modellen och anta att det var en istid, mest vanliga efter flommen, som en del av det efterspillet som skedde i efterkant av flommen eller syndfloden. Och det finns ju olika teorier och runt varför det uppstod en istid efter floden. Det finns också några teorier om varför det eventuellt skulle ha uppstått flera istider inför evolutionsmodellen. Men egentligen så är det inte väldigt goda förklaringar på istidsfenomenet där heller. Men det så i vart fall kan ha varit ett tillfälle efter flommen och så ger någon logiska punkter för att underbygga en teori om en istid då. Det är det att dypets kilder öppnar sig under, eller i det som blev starten på flommen, det kommer upp vatten ifrån dypet. Och så vet vi ju att kontinentalplattan, de också ligger på magma och att det är varme och magma i jordens inre. Så hvis vi ser för oss att dessa tingen sprack upp under flommen, så vill det ha fört till att havet blev varma upp av kontakt med magma. I tillägg så kan vi ha fått regelrätt vulkanutbrudd både i starten av flommen och i efterkant av flommen. Och i så fall ville vi kunna fått två fenomen. Vi ville kunna fått ett skydäcke eller aske som lägger sig upp i atmosfären och som dimmer för solinstrålningen till jorden. Samtidigt som havet blir uppvarmat. Och då får du ett fenomen som kan skapa en istid egentligen. För då kan du få avdampning ifrån havet och som blir fört in över land där det är kölig på grund av dimmingen ifrån sollyset genom asken och mycket nedbör i form av snö. Och egentligen så må du ha dessa tingen på plats för att få så mycket snö nedbör. Hvis du har bara varme så får du inte snö. Och hvis du har bara kulle så får du inte nedbör i den grad. Så det är en teori inför den kreationistiska modellen på hur en sån istid uppstod. Och man kan väl tillägga där, liksom tidsmässigt sett så när man följer den bibliska kronologin framåt så kan man säga att någonstans väl 4300 år sedan någonting, eller 4300 år sedan någonting i den stilen så bör det ha varit. Och istiden i ett bibliskt perspektiv bör alltså ha varit ett skede ett antal hundra år efter syndafloden. Det var då som de stora nederbördsmängderna packades. Vi kallar det ju på svenska för snökanoner när man har just en kall luftström som drar över en förhållandevis varm vattenyta. Det är då vi får de stora snömängderna. Och det bör ha skett där då, precis som Andreas berättade. Vi fick stora mängder snöfall men långsam avsmältning då. Så att under kanske några hundra år så hade vi isbelagda den kontinenten var isbelagd här uppe och även mer is där ner. Och då stod havet lägre för det var stora mängder infrusna i glaciärerna som det blev. Och då hade vi en så att säga landbrygger på många ställen mellan kontinenterna som till exempel mellan Nordamerika och Asien
så kunde man vandra över där. Och det var i det skedet som människorna spreds ut från Babel. Det finns mycket mer spännande att läsa om detta i det numret av Genesis som heter Efter syndafloden. Vi har ett nummer om syndafloden som behandlar geologin, och sen så har vi ett nummer Efter syndafloden. Och där står det en del av typ det som Andreas berättade här, och även andra spännande saker. Det som hände med jorden just de där åren. Här uppe var det kyligt och kallt, eländet fruset, men snart smälte det av, och då började folk befolka den här delen av Europa. Ja. Fick ett tips här att nämna om en flygskvadron, heter det väl, alltså ett antal flygplan som begravdes under, var det första världskriget, var det va? Andra världskriget, och då som av olika skäl fick nödlanda på Grönland och blev stående i glaciärisen där. Och ja, nu har jag inte exakta sifferuppgifterna, men man antog att de skulle då ha man återupptäckte dem så att säga efter några decennier, och tänkte sig att de skulle ligga där på några meters djup under snön, men jag tror att det var storleksordningen, jag vet inte, 40 meter ner eller 47 eller någonting i den stilen. Är det någon som har sifferuppgifter på någonting sånt där? Och vad visar det då? Jo, det visar framför allt att Grönlandsisen ackumuleras i en mycket högre takt än vad man hade förväntat sig. Och det är inte så att flygplanen hade trängt ner genom isen eller så där, utan de hade helt enkelt täckts av nya lager av is. Men själva namnet Grönland, det säger ju någonting. Det fick ju inte namnet Grönland av en tillfällighet, utan det var sannolikt så att det var grönt och frodigt i historisk tid när människor levde och kunde namnge kontinenten. Så att det finns mycket spännande om det där. Det var det. Vi ska se här. Kan man tänka sig, var en fråga om dinosaurier. Kan man tänka sig att dinosaurierna bara var stora ödlor? Vad är det som skiljer en krokodil från en dinosaurie? Kan det ha funnits dinosaurier så sent som på 1500-talet? Det finns ju gamla berättelser om det, bland annat från England och Kina. Även om de ofta kallas drakar. Och jag skulle rekommendera att kika på vårt sommarnummer av magasinet Genesis som heter I drakarnas tid. Och nu ligger det tyvärr inte publikt ännu ute på nätet. Det gör det först 1 juni. Då kan man gå in och läsa det numret. Men i korta drag så är det så att dinosaurier... Vet du, har du koll på det där med skillnaderna mellan dinosaurier och andra ödlor? Jag kan inte säga så mycket om det, men jag kan säga lite. Men det är säkert andra här också. Skillnaden mellan dinosaurier är ju unika djur i alla fall. Man har ju konstaterat att man har hittat fossil och studerat dem. Så vi vet ju att de har funnits. Vi vet att de har varit gigantiskt stora. Men det är inte bara dinosaurier. Före syndafloden verkar som har funnits var ett helt annat klimat med helt andra förutsättningar också för att ge mycket större djur helt enkelt. Man har hittat jättefjärilar i fossil och sådana här saker. Jag tänker också, som jag brukar tänka ibland, just att många reptiler växer ju under hela sitt liv. Och vi ser ju också i Gamla testamentet, människan hade en väldigt hög ålder. Vad säger att inte dessa första djur som skapade dinosaurier växte hela tiden till dess syndafloden kom. Det är inte underligt att de hann bli så stora också, tänker jag ibland sådär. Men dinosaurier har verkligen funnits, och det är ju olika skapade slag. Det står ju i Bibeln att Gud skapade djur efter sina slag, även dinosaurier. Och man har ju upptäckt mängder av fossil av olika typer av dinosaurier. Och det mest fascinerande är ju när man hittar mjukvävna till exempel i dinosaurieben och sådär, som visar att de kanske inte är så gamla, de här fossilen som vi hittar.
Svaret på det sista är väl nej, det är inte alla reptiler som är dinosaurier, men det är ju någon som blir klassificerad som dinosaurier. Och som alla går under huvudkategorin krypdyr. Men det finns, jag tror jag, både förvuxna reptiler i fossilparken och dinosaurier. Men det är ju en god del som är indikationer på att dinosaurierna och blev större för flommen än de som överlevde flommen på grund av klimatiska förhållanden på jorden och på grund av och som igen påverkar levnadsvillkor som Henrik var inne på. Men så jag tror svaret på frågan är både och. Bara tillägga, jag vet ju det finns ju olika, de som studerar det här med de olika djurslagen, jag tror det är Creation Ministries som där man presenterar att man tror det har funnits 55 unika dinosauriearter så att säga, eller dinosauriegrundtyper som borde varit med i parken också. Jag kan bara säga det, just det här att liksom identifiera de bibliska slagen, det är ju väldigt också spännande att man hittar DNA liksom från dinosaurier, även om det liksom är från fossiler, då är det mer fragmentariskt, men det är ju ett arbete som pågår, som du var inne på Henrik, att liksom hitta exakt de bibliska slagen utifrån, man kan liksom dela in DNA i olika grupper och då är inte bara djur och växter som lever nu, utan kan man också liksom identifiera fragmentariskt DNA från djurart som har levt förut, så kan det hjälpa till i att skapa exakta gränserna mellan de här olika slagen. Men det finns liksom skillnader mellan dinosaurier och andra. En sak är att en krokodil, den ligger ju på sin mage så att säga, och sen så kan den då när den går så kan den lyfta sig en liten bit över marken, medan dinosaurier har då en annan bäckenkonstruktion. Så att de går upprätt som en fyrfota djur i allmänhet. Det är liksom en stor skillnad. Så att en skicklig fossilforskare kan ju direkt se om det handlar om en dinosaurie eller om det handlar om en vanlig ödla. Så att det är inte det att det bara är förvuxna kräldjur eller sådär. Utan det är verkligen anatomiska skillnader som det handlar om. Då. Som en varan. Men det är vissa skillnader i skelettstrukturen mellan en varan och en dinosaurie likväl. Då, så att det finns en skillnad. Den som är närmast dinosaurie är en ödla som finns i Nya Zeeland, tror jag det är, som heter Tuatara heter den, eller bryggödla heter den på svenska, tror jag. Det är den som är närmast i konstruktion, vad jag kan minnas, av dinosaurier. Men det är ett spännande område, verkligen fascinerande med de här stora djuren, och man kan fundera över varför de dog ut så. De var ju ombord i arken, de etablerade bestånd en tid efter syndafloden. Det kan man liksom säga utifrån att vi vet att de var med, för det var två individer, han och hona, av varje slag av större landlevande djur. Och vissa av dem lever kvar tills idag, andra har dött ut av olika skäl. Och vissa av dinosaurierna dog sannolikt ut i ganska sen historisk tid, vilket är anledning till att vi hittar avbildningar av dem på många sätt. Så jag rekommenderar det här dinosaurienumret. En annan fråga som dök upp här alldeles nyss, det var en elev, antar jag. Vilka är de bästa frågorna att ställa till läraren på biologilektionen i skolan? För att läraren ska behöva förklara sig och få övriga elever att tänka kritiskt kring det som läraren undervisar. Om man som elev inte vill eller vågar ifrågasätta evolutionen, darwinismen, Big Bang, rätt ut. Så det är ju mycket riktigt så att det är en väldigt bra, liksom, ett väldigt bra sätt att ställa just frågor då. Jag vet inte, är det någon av er som har någon bra? Ja, men jag kan säga att en bra fråga, det har ju varit tema för många av föredragen. Att ställa frågan, hur kan strukturer som ett öga, där liksom man brukar kalla för de är irreducibelt komplexa, alla delar behövs för att det ska fungera. Och vi har även saker i cellen som är samma sak. Alla delar måste finnas på plats för att
de ska fungera. Så det skulle man kunna ställa, fråga en biologilärare. Om nu evolutionen saknar framåtblick, och då måste flera godartade mutationer inträffa samtidigt för att det här får plats. Alltså hur är det möjligt? Det är väl en av de allvarligaste invändningarna mot evolutionsteorin. Så det är väl en sån här central fråga att ställa. Jag kan bara bygga på den lite där, det argumentet. För det är mycket riktigt ett väldigt bra argument. Man talar om system. Ett system, det är någonting där man har flera ingående delar som, precis som Ola sa här, som alla behövs och behöver vara närvarande för att funktionen ska finnas överhuvudtaget. Och då är det så att då kan man inte tänka sig att man har någonting som är ett halvt system eller tre kvarts system eller fyra femtedel system, därför att inget av det har någon funktion överhuvudtaget, för det är först när alla delarna är på plats som funktionen uppträder. Ett sånt system alltså kan alltså inte uppstå genom en stegvis process där funktionen blir bättre och bättre eftersom det inte finns någon funktion förrän allt är på plats. Och det är själva huvudpoängen i den frågan. Alltså. Därför att vi behöver ögon med alla de beståndsdelarna och olika anatomiska detaljerna vi har i våra ögon. Men det hjälps inte om vi har ögon om vi inte har en hjärna som kan tolka alla synintryck och ge oss ett intryck av så att hela kroppen är uppbyggd av system som är delar i andra system. Och det där är ett gigantiskt problem att förklara. Det är en jättebra poäng. Man kan säga att ju högre upp i hierarkin man kommer, desto större blir den här irreducibla komplexiteten. Så ett öga, det är komplext, men då måste det finnas i ett sammanhang i hjärnan. Men sen så, de organismerna som har det, de måste samleva med andra organismer i ett ekologiskt system och så vidare. Så att ju högre upp man går, desto mer saker är det som måste samverka. Så till slut liksom kommer man till hela ekosystem som är väldigt erudicibelt komplexa. Men man kan börja i de enskilda saker i cellerna, liksom en ribosom, det är en fabrik för att producera proteiner. På den lilla nivån, då är de erudicibelt komplexa. Men ju högre upp man går, hela cellen är ännu mer irreducibel komplex, en helt öga ytterligare. Ju högre upp man kommer i hierarkin, desto större blir problemet. Men det var precis som du sa, Göran. Jag skulle säga så här, att om man går i högstadiet eller gymnasiet, då är det här just nu som jag ser det, bla bla bla, därför så mycket kommer inte du kunna, att du kan säga de här sakerna utan att din lärare bör fundera på vem som har sagt till dig att säga de här sakerna. Okej, men flaggskeppet här skulle jag vilja säga, det är så här. Vi har ett blodomlopp och blodet koagulerar. Går det hål på ett blodkärl, vart som helst i kroppen, och blodet inte koagulerar, då dör du. Det är en farlig sjukdom att ha. Okej? Men det krävs 52 samverkande enzym för att blodet ska koagulera. Inte koagulera, alltså styr enzym, för att om det koagulerar utan att det är ett sår där, då får du en total blodpropp i hela blodsystemet, då dör du. Så det här måste alltså finjusteras väldigt hårt. Det är 52 samverkande enzym. Då kan man ställa en fråga till läraren. Jag har hört något om att det är 52 stycken olika enzymer som styr den här koaguleringen i blodet. Hur kan en varelse liksom uppstå gradvis? Är det inte risk att de dör ut för att det inte funkar i tid? För ett öga kan man leva utan kanske. En hand, en tumme kan man leva utan. Men hur lever man med ett blodsystem där det koagulerande systemet inte är reglerat med 52 samverkande enzym? Så där tror jag att det kan finnas ett litet flaggskepp att liksom slänga ut i något sammanhang om man tycker att det passar. Tack. Jag tänkte det här med, som du pratade om här, irreducible complexity eller komplexitet. Att en modell för det som är väldigt enkel egentligen, men som kan vara lätt att förstå vad det där går ut på, det där med alltså att man behöver det hela systemet för att det ska vara någon poäng med det. Där finns en skalbagge som på engelska heter Bombardier Beetle. Och den försvarar sig mot allt för nyfikna och elaka
angripare genom att den skapar en liten explosion inom sig själv och så drivs krutrök eller något sånt där. Jag måste säga att jag inte helt koll på detta. Drivs ut i synen på den där som är framme och nosar på den då. Och det gör den här explosionen gör den genom att blanda två substanser. Då kan man tänka sig att om den här skalbaggen hade utvecklat först den ena substansen, ingen nytta. Sen utvecklar den andra, pang, så är skalbaggen borta. Så att vad den har är att den har en kammare för den ena substansen och en kammare för den andra substansen. Och sen så kan den i en tredje kammare som då har det här lilla avgasröret då, föra in de här två. Och så sker explosionen isolerat och skyddat i den där tredje kammaren utan att hela skalbaggen blåser i luften samtidigt. Och där kan man ju förstå då att den behöver ett substans A, den behöver substans B, den behöver kammare för substans A och kammare för substans B så att de här inte blandas när de inte ska. Och den behöver en tredje kammare för själva blandningen som inte spränger hela skalbaggen utan blåser ut den här röken istället. Så att allting måste komma till för att det ska vara någon poäng med det. Och om saker och ting kommer till på vägen så kan det hända att det resulterar att det är slutet för den skalbaggarten. I alla fall den skalbaggarten. Ja, det som sades här var liksom att man kunde be läraren förklara hur det kan finnas mjukvävnad av dinosaurier, blodkärl och liknande om de är så gamla som de som påstås vara då. Så det är ju liksom det här med dinosaurier och jordens ålder och sånt där, och det kan ju vara lite kanske känsligt att ta upp, men det är ju ändå en intressant sak. Det var någonting jag tänkte på mer än bra med. Jo, men man kan säga så här till läraren, kan ställa en fråga till läraren. Kan du säga mig, alltså om det nu är så att mutationer gör att allting utvecklas, att allting har blivit till från en bakterie och att vi har utvecklats genom mutationer. Kan du då ge ett bra exempel, eller några bra exempel på mutationer hos människan som är fördelaktiga eller som är bra, som gör några nya bra saker. Då kan jag nog säga att läraren blir tämligen tyst. Och sen kommer läraren att säga något av de två exempel som finns i läroboken. Och det ena är då den där blodsjukdomen, sickelcellsanemi. Om läraren tar ett sånt exempel så kan du ju påtala, men inte det är en sjukdom. Vilket det ju faktiskt är. Så att själva mutationen kan vara fördelaktig, men den är till sin karaktär skadlig. Därför att ingen av oss skulle vilja ha det anlaget. Eftersom vi har sämre syreupptagningsförmåga och sånt. Eller så talar man om antibiotikaresistens och säger då att ja, men det gäller ju inte människan, kan man säga då. Jag menade människan, kan du säga. Så att fördelaktiga mutationer hos människan kan nog faktiskt göra de flesta lärare ligga ganska tysta, skulle jag säga. Och då kan man ju säga, är inte det konstigt, magistern eller fröken? Eller ja, det säger man inte nu för tiden, det var 100 år sedan. Men just att om vi har utvecklats från apor på 6 miljoner år, liksom, det måste ju finnas jättemycket bra mutationer då, eller fördelaktiga. Jag tänkte även antibiotikaresistens är väl så att då är det liksom en viss funktion som har utvecklats som är specialiserad för just en viss angripare, men det är ofta inte någon ny funktion som har byggts upp där. Så att det är liksom saker som kortsiktigt kan vara en fördel, är ändå ofta frågan om en förlust av en funktion. Och det som Göran sa här istället är ju egentligen det som man i spörsmålställningen ville undgå lite, nämligen det att angripa eller attackera evolution direkt. Men jag tror det kan vara lurt att göra det också och gå rätt på sak där. Och så för exempel anerkänna naturlig selektion, det sker, men var är den skapande processen i evolutionsläran?
För det är ingen skapande process. Och på engelsk så har du en släng på det där att evolution explains the survival of the fittest, but not the arrival of the fittest. Precis. Det kom ett litet tips om vad man kunde säga. Man kan säga hur, eller fråga, hur kan jag tror att du menar så här, hur kan evolutionen ske genom någonting som orsakar cancer? För det är ju faktiskt vad mutationer gör. Och missbildningar. Och så. Så det är ju en precis. Så det är också, det finns massa tips. Alltså det, i varje nummer av Genesis så har vi sidor som riktar sig till, för, till lärare och till elever och till personer som jobbar med små barn eller yngre barn. Så, och allt det där ligger ju på vår hemsida. Alltså i slutet av varje tidning så finns det sidor. Så att jag skulle rekommendera att gå in på de sidorna och titta där, så får du många tips om den här typen av saker. Och tips om hur du beter dig generellt i skolsituationen. När det gäller att försvara din tro och att också ställa kritiska frågor och sånt. Så att vi har en hel del exempel i boken om det. I börjar bli sent nu, men i magasinet Genesis. Nu ska vi se, har jag någon mer här? Nej, det tror jag inte, så att ni får fylla på här. Jo, vi såg en graf här tidigare på befolkningstillväxt som då skulle kunna indikera på att jorden inte är speciellt, eller mänskligheten inte är speciellt gammal. Hur kan man se det på något annat sätt, som att det kanske inte fanns tillräckligt med resurser för mänskligheten att växa till tidigare, alltså ont om mat eller... Det var en elak planet, så vi dog väldigt mycket fortare förut. Tittar vi historiskt sett i historieböckerna på 1700-talet, så var inte så många som levde efter de blev 40 eller något sånt där, va? Jag vet inte om det är någon som har någon åsikt om det. Ja, alltså matematiker pratar om något som heter exponentiell tillväxt. Det är ungefär som att i varje generation skulle populationen fördubblas. Så snabbt går det ju inte, men det är liksom en viss faktor varje generation. Det har att göra med att om alla människor i genomsnitt får, eller varje familj så och så många barn, och så kommer alla barn få så och så många, när de bildar familj så får de så och så många barn, då växer det med en viss faktor hela tiden, tills det uppstår någon form av mättnad, liksom att då kan det inte fortsätta att växa. Så att det liksom, det har ju liksom varit sådana tillväxter liksom långt bak i historien. Men sen kan det ha kommit katastrofer och saker. Ja, syndafloden är ju ett stort exempel. Men det kan vara krig och epidemier och annat som har gjort att det har bromsats upp. Men sen har det tagit fart igen. Och då går det väldigt snabbt för en befolkning att öka. Och då är det liksom... Ja, det tar inte allt för många decennier då, innan det har liksom, ja, så småningom har fördubblats till och med. Det ser vi ju liksom i modern tid, när, ja, idag är kanske världsbefolkningen 8 miljarder. Så att egentligen har det ökat, men från en väldigt liten skala historiskt också. Sen har det kanske gått ner lite, men nu ökar det från högre nivå. Men det kan gå väldigt snabbt. Och Israels folk, de var ju 70 personer som kom till Egypten för att vara missväxt där, och sen, ja, om det nu var 400 år man var i Egypten innan Mose ledde folket ut ur slaveriet, det kanske var 3 miljoner som lämnade, och det är fullt möjligt med en sån tillväxt på 400 år, om det är liksom en fördubbling varje generation satt på 400 år. Det är ett exempel, om en generationstid är 25 år, så att det går väldigt snabbt, om det inte är någon katastrof som
som inträffar som bromsar upp det här. Så det är fullt förenligt med att mänskligheten är 6000 år. Liksom. I ett evolutionärt perspektiv så förväntar man ju sig då att populationen av människor låg på en väldigt låg nivå då under många hundratusentals år då, innan till slut allt det här sköt i höjden då, och då finns det hypoteser där om att ja, men då började man odla och då fick man mer mat och då kunde man få fler barn och så vidare. Nu är det, och då tänker man sig att befolkningen kanske låg på sådär 10 000 under hundratusentals år. Det är över hela jorden, och det är en ganska absurd situation att tänka sig det, att en befolkning inte ökar under så enormt lång tid. Och ingen kommer att tänka på tanken att sätta ett frö i jorden heller. Nej. Men sen dessutom, det finns ett stort problem med det. Rent ur genetisk synpunkt så är det ett gigantiskt problem att ha en sån liten population under så lång tid. Därför vad som händer då, det är inavel. Det innebär att skadliga anlag kommer till uttryck. Och populationer, små populationer som till exempel när om folk ger sig ut i djunglerna och skapar en ny population där. Så om den får lämnas för sig själv och förblir en liten population, så kommer den att försvinna. Därför att just av inavelseffekter så kommer de att försvinna. Utan enda överlevnaden för en sån folkgrupp är att man får kontakt med andra folkgrupper och får barn med andra, så att det genetiska materialet friskas upp. Så att själva idén med det här evolutionära scenariot, det är ett gigantiskt problem för evolutionsteorin att tänka sig en så liten befolkning under så lång tid. Så att det bibliska scenariot, jag menar, evidensen... självklart är det inte så att en befolkningskurva bevisar Bibeln, men den säger det att om man utgår från vad Bibeln säger, så stämmer observationer med det. Och det uppstår problem när man ska då införa ett evolutionärt scenario på det, för då får man andra problem som man behöver förklara, som är helt överflödiga egentligen. Ja, det var det. Det var någon mer fråga där nerifrån. Ja, Henry. Mest en kommentar till ödlor och dinosaurier. För jag tänker mig i alla djurtyper, som i kattfamiljen till exempel, då hittar man ju både småkatter, och man hittar tigrar och lejon i samma familj, och även i hundfamiljen så hittar man chihuahuas och grand danois och väldigt stora vargar och allt. Så att man kan ju tänka sig att det är det jag funderar på. Även människor kan hitta stor variation, och så man kan ju tänka sig att alla djur var större innan floden. Och så jag kan ju tänka mig, jag är rätt så övertygad själv om att den här trehorniga kameleonten är faktiskt en triceratops, som är bara en väldigt liten version som har överlevt på grund av att den har kunnat dölja sig för människor under årtusenden sedan. Så det var mer en kommentar. Så jag tänker ju, ja, har ni några mer generella tankar kring det? Just att det finns en variation i varje djurtyp, att det kan finnas... Ja, ödlor till exempel kanske jag faktiskt är dinosaurier, fast det är bara mindre versioner som har överlevt till idag, kan man säga. Tänker jag mig. Ja. Alltså variationspotentialen är inom varje skapat slag är som regel väldigt, väldigt stor. Och den var ännu större längre bak i tiden. Därför att vad som hände under syndafloden, det var ju det att det av en population så var det bara två individer som överlevde och bildade en ny population. Och då förlorar så att säga populationen mycket i genetisk mångfald. Och det gör att livskraften på olika sätt minskar, så att säga. Men den var ändå tillräckligt stor efter syndafloden för att kunna ge upphov till alla de familjer av olika, till exempel däggdjur, fåglar, kräldjur som vi har idag. I vissa fall så har sådana här flaskhalseffekter, man brukar tala om, gjort att djur har blivit väldigt fattiga rent genetiskt. Så till exempel jaktleoparden
De är så lika varandra rent genetiskt så att det är som att alla är syskon då, eller enäggstvillingar snarare. Det antyder då att det djuret har kanske jagats ut så att det bara överlevde några få individer som sedan har bildat population, och det kanske har skett upprepade gånger. Och då innebär det att det djuret blir väldigt känsligt, sårbart för miljöförändringar till exempel. Medan i andra djurkategorier som inte har kanske drabbas av sådant, så är mångfalden väldigt, väldigt stor. Och där är variationspotentialen jättestor. Så att en sån population skulle man kunna dela upp i en massa små populationer som fick bilda nya populationer, och där skulle man få stora variationer i de nya populationerna. Så att mångfalden inom varje skaparslag idag varierar. Från början var den jättestor när Gud skapade dem, och sen har den då minskat. Så att det är ett jätteintressant område, och det kommer att bli, som sagt, var temat för nästa års konferens i hög grad. Det är ett jättespännande område. Theodor? Jag satt och tänkte på, om nu flodens scenarium skulle återupprepa i det här läget och det skulle bli 8 människor kvar, vad skulle hända med denna population? Utifrån det som ni har sagt nu precis innan. Det blir ju utarmat. Ja, sannolikt så, om jag... Ja, kan säga, ja, men precis. För att det är det här John Sanford har den här, och det har Göran pratat om, att det här med genetisk entropi, de flesta mutationer är liksom skadliga, och vi bygger på oss mer och mer genetisk skräp. Och det är en sån här flaskhals som Göran pratar om bara 8 personer överlever. Och om det då är redan mycket inavel i hela, det blir ju snabbare inavel i en liten population, men det har ju liksom globalt i mänskligheten på grund av skadliga mutationer samlas på mer och mer dåliga anlag. Och då blir ju även en kort flaskhals, 8 personer överlever och sen växer det till snabbt, då blir effekterna ännu mycket värre än på Noas tid, skulle jag säga. För vi har samlat på oss mycket såna här genetiska saker som inte är bra. Då finns ju så här recessiva sjukdomar, om de uppträder, om man har dåligt anlag för både mamma och pappa. De kommer att liksom inträffa mycket oftare då, om det skulle vara en sån flaskhals nu än på Noas tid. För det finns många mer möjligheter. Så. Här finns en fråga till. Om inte syndafallet hade förekommit, hur ser ni i ett scenario då hur det hade blivit? Och Adam och Eva, de människorna som föddes då, har varit 6000 år idag då. Eller, och kan man se att i framtiden finns utsikter för en ny himmel och en ny jord ändå? En replik jag ska skicka vidare ett ögonblick. Det är det Gud sa till människan och första människan, att de skulle vara fruktbara och föröka sig och uppfylla jorden. Vad som skulle hända sen, det sa Gud aldrig. Utan det är någonting som kommer då. Men vad skulle hänt? Vad tycker du? Vad tror du? Det är i alla fall ett hypotetiskt spörsmål. Men jag syns det är fint att se i Bibeln att i Efeserna så står det att vi är utvalt i Kristus för världens grundval blev lagt. Så Gud hade i alla fall en plan om att vi skulle tillhöra Kristus. I skapelsen av mennesket, eller i skapelsen av kvinnan, så tror jag också vi ser ett förebilde på Jesus frälsesgärning. För Adam måtte falla i en djup sövn, han nästan döde. Och han fick ett sår i sin side för att vinna sig sin brud. Och jag tror det är ett förebilde på hur Jesus döde och fick ett sår i sin sida för att få sin brud. Därmed så tror jag att Bibeln förkynner frälsesverket på Golgata, och alltså indirekt också att det skulle komma ett fall för fallet kom, och att det var i Guds plan. Vad som hade skett hvis de inte hade syndat, det blir en spekulation på ett vis. Men vi vet ju att det var också i lustgården ett livets trä. Och det är helt tydligt i slutet av kapitel 3 att grunden till att Adam och Eva blev vist ut av hagen,
Det var inte som en sån straffutmåling. Men det var för att de inte skulle spisa livets trä och leva evigt. Och jag tror det var Guds frälseshandling där också, att han viste de ut av lustgården. För han ville inte cementera den situationen som nu var uppstått, att det människa var kommit in i synd och lidande. Men han ville frälsa dem ifrån det, vid att ta dem bort ifrån livets trä. Och så förkynner Bibeln också att vi ska få tillgång till det träet i paradiset när vi har blivit genombrett av hela det. Jag tänker att när det gäller de här hypotetiska frågorna så kanske vi kan tillämpa det här ordet ifrån femte Mosebok. Säkert många som känner till det. Det fördolda hör Herren vår Gud till. Men det uppenbarade gäller för oss och våra barn till evig tid. Vi har en kommentar här som någon hade. Det är att apropå det här med elevfrågor, frågor till lärare, så har Anders Gärdeborn skrivit en serie i Världen idag och tagit upp just de här. Och jag vet inte, men jag skulle kunna tänka mig att det där finns samlat någonstans. Finns det på vår webbsida kanske? Det gör det. Då rekommenderar vi det starkt att ni går in på Genesis webbsida och söker på det. Vad ska man söka på, Samuel, om man vill hitta dit? Myterna i klassrummet kan man söka. Toppen. En samlingssida finns det på Världen idags hemsida då också, med myterna, som heter Myterna i klassrummet. Ja, precis. Någon frågar här, man säger ju att vi bara använder en bråkdel av vår hjärnkapacitet. Kan man gissa att Adam och Eva använde hela? Kan ni säga något om hur en sån kapacitet i så fall skulle utmärka sig idag? Det är bara att berätta hur det är. Ska berätta. Det är också så här, det är en spekulativ fråga också som vi inte kanske vet. Men det vi vet ifrån historien och det vi kan se i arkeologi är ju att människan var ju inte dummare förr. Jag tror att Adam och Eva, de är ju födda skapade av Gud med en otrolig kunskap och intelligens. Det är det som gör att vi liksom ser ju hur mänskliga kulturerna växer fram, och vi kan ju fascineras när vi studerar de tidiga antika kulturerna, vilken kunskap man hade, vilken mekanik man kunde konstruera och så vidare och så vidare. Så man var ju inte dummare för, helt enkelt. Jag tror vi av och till ser någon bruddstycke av det där idag. För exempel när du ser folk som kan ta bind för ögonen och spela 20 schackspel på en gång, chess på en gång, med bind för ögonen och vinna alla spelarna. Där ser du en hjärnekapacitet som är lite sån utanför det de flesta av oss har. Så har du andra som är extremt talent på musik, för exempel. Jag tror en del av de ting som vi ser där är sån bruddstycke ifrån det som var. Jag tänker på killen på Chalmers som har memorerat talet pi med 50 000 decimaler och håller på att klura ut hur han ska komma ihåg upp till 100 000 decimaler. Det är också en sån här glimt, kan man ju säga. Sen en ganska annorlunda fråga här då. Varför blir en gårdsgris som vildsvin när de släpps ut i naturen en tid? Att de får betar och sträv tjock päls. Det är rätt intressant. För det är ju sådär att våra tamgrisar, de är ju från början vildsvin som man har då avlat bort de där egenskaperna som man inte tycker man vill ha. Och så har man då grisar utan dem. Och jag kan inte hela den bakgrunden, men vad som är uppenbart är ju att de har kvar i sin arvsmassa gener från tiden när de faktiskt var vildsvin. Så. Men de... om man säger så här, om man har recessiva anlag, sådana som inte är, ja, motsatsen till dominanta då, så om man då har grisar som
Vissa grisar har bara en upplaga av det här anlaget, och när den då får ungar med en gris som inte har anlaget alls, så kommer ingen av ungarna att få den där, om det där anlaget gäller nu till exempel tjock päls. Och en av grisarna, mamma gris, har det i en upplaga. Då ser hon ut som en vanlig gårdsgris. Om denna pappa gris inte har det anlaget, så ser han naturligtvis också ut som en gårdsgris. Och får de unga, så kommer alla att se ut som gårdsgrisar. Därför att det där anlaget är så sällsynt och så ensamt, så att det bara kommer att finnas här och där. Jag tror att det är den främsta effekten. Sen finns det också någonting som kallas för återmutationer. Det är någonting som statistiskt sett vore extremt, extremt exceptionellt ovanligt att det skulle ske. Att det skulle råka ske en mutation som gör att... alltså om man då har en mutation som har gjort en gris naken, billigt talat då, så skulle sannolikheten att just den mutationen återgå till det normala vara extremt ovanlig. Men sånt händer ganska ofta. Återmutationer är relativt vanliga, vilket visar att det finns en sorts, det naturliga tillståndet är stabilare på något sätt än det tillstånd som blir när man har avlat fram en viss extrem tamdjurskombination. Så att det blir återgångar där långt oftare än vad man skulle förvänta sig, vilket antyder att det finns andra mekanismer än bara den där Mendels, den där vanliga som med gula och gröna ärtor, ni vet. Det finns andra mekanismer inblandade i de här sakerna. Det är mitt grissvar. Är någon som... Hur ser potentialen ut för att det skulle finnas gener som är passiva, alltså avslagna, och i vissa typer av miljöförändringar knäpps på, så att det helt enkelt är så att när någon plockade hem de här vildsvinen och avlade dem hemma, så för att de bodde varmt och hade det trevligt, så vart det inga betar, och det var inte svårare än så. Och sen när man släpper ut dem i ett visst klimat, så helt plötsligt föds de med betar för att den här genen blir påslagen av klimatet. Finns, alltså, är det någon sån potential i sammanhanget? Det är bra att du säger det. Det här är ju ett väldigt nytt område inom biologin som kallas för epigenetik, som alltså har att göra med hur levande varelser påverkas av miljön. Inte så att DNA som sådant, alltså ordningen på bokstäverna i DNA påverkas inte, men däremot så påverkas det hur DNA-koden läses. Och där. Så att här, det är också någon liten cliffhanger till nästa års konferens, men det är också en full tänkbarhet att det finns den typen av mekanism inblandade också. Men helt säkert kan man kanske inte vara för man har sett, vi skulle behöva läsa lite mer om grisar, tror jag, allihop här, för att vara helt tvärsäkra. Ja, jag vill bara lägga till att vi har pratat mycket om de här bibliska slagen, och Göran, du sa att Gud har liksom skapat inbyggd variation i den första generationen, och det kan leda till artbildning. Och det är liksom en viktig, och det tror jag du lämnade igår i ditt föredrag, Göran, att en viktig aspekt är det här att Gud har lagt in en möjlighet för miljöanpassning just det här. Och då är på avslagning av gener, epigenetik, också en viktig sak som är liksom inlagd, möjligheten till det redan från Gud. Att liksom, då kan det gå mycket snabbare att anpassa sig till miljön om man slår av och på gener, och att det liksom produceras liksom proteiner som gör att pälslängden växer eller djuret blir större, och då kan det gå ganska snabbt. Så att det är liksom en del av det här, att en gudagiven förmåga att snabbt anpassa sig till miljöer inom bibliska slag. Det finns ett sånt exempel att man brukar säga, från evolutionärt håll så brukar man då peka på det faktum att vi har en gen för tillverkning av C-vitamin som är avslagen med en mutation på ett ställe. Och vissa apor har då samma gen också avslagen på samma sätt. Och det tolkar man då som ett bevis för att vi och den apsorten är då släkt, för att den uppkom i en urmoder och sen så har vi alla fått den tillsammans med dem.
Det där kan också vara helt enkelt så att vi har en inbyggd beredskap för att kanske komma i en framtida situation där det inte finns någon C-vitamin att få. Och ni vet, konsekvensen av att man inte får C-vitamin, det är det här med skörbjugg, och det är väldigt jobbig situation, alltså sjukdom. Men då kan det vara så mycket väl att där finns en inbyggd möjlighet för att kroppen själv kan tillverka C-vitamin, bara den mutationen plockas bort. Då har man plötsligt en aktiv C-vitaminproducerande gen som kan se. Den typen av möjligheter finns i ett skapelseperspektiv, men inte i ett evolutionärt perspektiv. Men i ett skapelseperspektiv kan man tänka sig att mängder av gener ligger på grund av Guds förutseende, så finns det då olika gener som ligger beredda att börja slås på i en viss miljösituation. Vi kan förvänta oss det, som vet att Gud liksom har tänkt i förväg och vet saker och ting. Om det är så just i C-vitaminfallet med den genen, det vet jag inte, men det kan mycket väl vara i en mängd andra situationer, och det kommer framtidens genetiska forskning att visa om det är så, och det styrker ju i så fall designperspektivet om det är så. Ja, det har han gjort. Jag ska se om det är en av de sista frågorna som har poppat in. Vi ska se. Där var gårdsgrisen. Där var den. Oj, ska vi se. Nej, utan det var bara ett litet tips från någon här i våran grupp att nästa nummer av Genesis har temat intelligens och kommer att beröra den här frågan en aning, det här med hjärnkapaciteten och de där sakerna. Det kommer att tangera det lite grann. Så att skaffa er en prenumeration och njut. Hopp. Men då tackar vi för det här. Tack så hemskt mycket. Tack för er som har medverkat. Och vi som är på plats nu och vill och orkar kan gå in och ha en kvällsandakt, så det va? Och för övrigt så tackar vi er som har tittat.